Där sitter Eva-Britt Rönnqvist och darrar på manschetten. Kommer från Haparanda. Var det kallt i Haparanda eller? Ja, det var i Luleå var det minus 27 när vi for igår. 27? Mm. Jag vet att du gärna vill komma igång och att det här ska vara över. Så jag ska inte uppehålla det. Du får välja lott om du inte redan har gjort det. Så får du börja skrapa helt enkelt. Vilket nummer på lotten skulle du ha? Nummer? Nej, eller bara tog du någon på jag måfå? Jag tog bara. Ja, visst. Jag flyttar undan mitt vattenglas här så kan du börja skrapa. Eva-Britt som... Hur ska den så? Jag tror att vi ska se här. Jag tror att det blir jättebra. Så där blir jättebra. Mm-hmm. Kanon. Flytta undan ditt vattenglas lite. Kör igång du. Ja. Eva-Britt som tar med sig sin dvärgschnauzer Betty varje dag på långpromenad. Och så ska hon komma iväg och resa också. Bertil och hon ska åka till Jamaica om det blir mycket pengar. Så renovera huset. Men du, Jamaica och renovera huset, då vill det nog att vi skrapar fram lite nollor här. Ja, precis. Ingen mer 50 nu. Ska många nollor. 100, ja. Är schnausen, han är i kulisserna här någonstans eller? Nej. Eller hon var det förresten. Hon är hemma. Hon är hemma. 2 på 2,5 miljon. Ja, nu åker vi. Jamen, 250 brax. Ja. Vad säger du om det då? Kanon. Det var det va? Ja. Räcker det till huset och Jamaica? Ja, det lär det nog göra. Det tror du? Ja. God fortsättning och grattis. Tack.